luktar. Det luktar bulle. Ja, ah, det är pågen. Pågen fabriken ligger precis bakom här. Ja. Det luktar alltid bulle här. Det är så jävla gott. Köla i mig. Jaha, köla i mig. Ska vi åka husbilsemester nu då? God morgon. God morgon. Har du kört ett intro redan eller? Nej, jag vet inte. Alltså grejen är ju så här. Om ni kollar bakom er så är det ju, det går inte ihop riktigt. Det är mycket folk i varje husbil. Det kommer ju vara två ägare till vissa bilar så att säga. Eller typ till de flesta. Det är aldrig mer än två ägare på någon av dem. Det finns två par, det finns två kompispar. Och så är det en som har kört själv. Är det så att ni sätter allting rätt idag? Om det är så här, både paren, hela skiten. Då får vi en husbil. Då köper jag fan en, då leasar jag en husbil. Men det är så jävla många, vi kommer aldrig komma ihåg namnen. Karl-Henrik, Jonas, Simon, André, David, Albin, Johanna, Jonas. Ja, men jag vet ju, jag vet redan en bil och två personer. Vet du det? Ja, 100% säker. Vet du det? Ja. Vilken är det? Ska jag säga? Ja. Vi ska ta med först för att se, för jag vet också. Ja, så kan det vara jag och två andra. Asså? Jag tror du ska säga två andra. Vad bra. Ja. Ska jag säga det första paret? Ja. Johanna. Ja. Och så var det Simon. André, fan jag var nära. André och Johanna. Ja. Är ett par tror du? De åker runt i den här jäveln. Jag fick rätt. Ja. Det är bra jobbat. Bra jobbat. De åker land och rike. Är du helt säker då? Aloha. Sån här bambugrejer och så. Aloha? Ja men så här. Du, där ligger en katt. Nej, en katt. Nej, det är ingen riktig. En katt? Ja, en guss alltså. Jävlar vad trevligt. Riktigt mysigt. Har de ingen? Jo här. Här. Nej men. Tror de får bajsa i deras bil? Ja, var det toalett där inne? Vi får aldrig göra det. Ja men det måste man göra. Vi får aldrig göra det när vi åker husbil. Nej. Varför har vi inte en sån här? Men du känner säker på dem? Ja men det måste det vara, för de är lite så här mognare, lite äldre. Det här är en lite mer mognare. Det är städat, alla andra är yngre. Ja och jag tänker så här. Hennes väska matchar ju den här bilen här på sig. Vad tror ni det är för folk som bor i den här då? Det här känns ju som lite seriösare. Ja men alltså, och grejen är, en sån här kostar ju mycket pengar. Vad är D24? Man måste ju vara lite äldre. Vad är D24? D24? Vad är det? Det står på den bilen där borta han kölar med. Det står det på sidor utan David. Hashtag våga vägra D24. Vad är det? Jag vet inte. Ja, men det är väl någon väg eller någonting? Nej men Kalle, tror inte det. Alltså de är lite äldre. De har hunnit jobba ihop ett litet kapital. Mm. Ja, alltså det är fårplädar på stället. Det här ligger en filt i duk. Ja. Det är disktraser och ordning. Nej, det är de. Är det en dam och en herr? Kolla där, Jonas. Ja, nej. Jo, det är det. Ja. Nej, den här känns spikad alltså. Ja. Brukar du åka runt mycket i din husbil eller husvagn? Ja. Eller runt hela Sverige och hela Norge också kanske? Ja, överallt. Ja. Har du varit liksom långt bort? Alltså, har Nej, ni åkt inte direkt. Spanien liksom typ? Nej. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Är du ordningsam eller är du lite slarvig av det? Eller? I ordning. Det är ordning och reda. Ja. Bor du i din husbil eller har du ett hus eller lägenhet till sidan om? Du bor helt i husbilen. Ja, och kolla här, det här är ju verkligen ett alternativ till att bo heltid. Den här, ja. Ja, du bor inte helt i den här kölan. Det här kan också vara. Och herre jävlar! Här bor hon. Här har hon byggt det själv. Det är ju här hon bor. Vad i helvete? Men kolla, USB-uttag. Men vänta nu, alltså har de byggt den här? Ja, det är klart de har. Det är ju panik. Kolla. Nej, men titta. Kolla, de har klätt den invändigt med. Och golvet, kolla! Nej, det är parkett. Vad fan har hänt? Men du, är det vatten och har du sånt? Har du varit inne i den här lyckan? Nej, jag har inte. Nej, men du, det är ju här hon bor. Men vänta nu, Kalle. Kolla här. Det är här hon bor. Vänta nu, Kalle. Hon bor året runt i sin. Ja. Hon har ingen toalett här. Hur fan löser hon det? Du, vet du vad? Vet du vad jag tror? Nej, vänta nu. Vet du vad? Hon bor här själv. Det här är hennes egna. Det är bara en tandborste här. Det är en tandborste. Det är han som har den och hon har den här. Ja, kan det vara så, ja? Ja. Kolla, fast han kolla, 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 kolla den som ligger på sätet. Det är hon. Ja, det är sant. Fast, ja, men du tänker att han då, han killen med solglasögon och shorts. Ja. Har han den bilen? Ja. Men inte han snickare kanske då? Snickare? Alltså han spottar och skit. Hur fan har du löst det här? Jävlar. Hur har du löst det? Kan man få tända kanske? Jo, det kan. Kan du få fråga om man får trycka på någon knapp här? Ja, där har du hela panelen. Du, vi måste kolla här. Ja, det är någon som bor här på heltid som bor här.
Ja, det är det. Det är hon. Okej, hon bor här. Ja, hon bor snyggt, här. Snyggt, Kalle. Det gör hon. Det är, ja. För här bor den på heltid. Ja. Det här har man ju inte kvar efter säsongen liksom. Och hon är vegan också. Ja, men bra Kalle. Det är hon som bor där. Ja, bra Kalle. Men frågan är, bor hon här själv? Det där är jäkligt imponerande alltså. Hela den här installationen är grymt alltså. Ja, men bor hon här själv då eller? Fast hon har ju två tecken. Och två kuddar. Nej, men vad i helskotta är. Skämtar du? Nej, men. Nej, men. Naughty boy. Naughty boy, ja. Är det? Naughty boy. Jag hade ramat in besiktningsprotokollet här. Kolla. Så det är jag. Tack för besiktning. Wet floor. Men kan man, får man testa stereon här eller? Men du helvete, det är ju en supervagn eller? Du, ja, ja. Här super de till alltså. Det här super de, ja. Tror du han har kanske haft lite samkväm här? Det tror jag definitivt alltså. Man ska inte sätta sig här i onödan. Nej, jag... Men den här är jag säker på, det är de två, ja, ja. Det är de två, ja, ja. Kompisarna. Okay. Vi ställer ut dem här, vi ställer ut dem här. Pussy wagon. Jag tror inte Johanna hade skrivit pussy wagon på sin dörr, det tror jag inte. Det känns inte som dig Johanna. Nej, det tror jag inte. Kolla. Vad har hänt här? Kolla på den här. Varför sticker däcket sticker upp här? Fan, det är ju nu det är det här som blir svårt. Vet du vad jag tror? Det luktar lite instängt. Nej, vet du vad jag tror? Lukas ska ju ha varit lite smart, han. Mm. De här grejerna, kryddor, olja och taco, har Lukas tagit från den och ställt in här i för att det ska se ut som att någon bor här i. Varför skulle den vara helt tom typ, men det är en tacokrydda och balsamvinäger? Ja. Du är fan ett geni, Carl. Mm. Den här husbilen är ju det svåraste av allt. Ja. Det här kommer ju få bli uteslutningsmetoden. Är det någon rymde? Titta här! Pringleschips. Ja, nu står jag i bagageluckan. Kolla nu. Ja. Nu står jag i bagageluckan. Du ser den när du har kört, du behöver inte ens gå ut. Du kan bara hoppa in här. Och så aldrig lämna det. Vet du vad det här är, Kalle? Det här är någon som är så här typ när de är på bilträffar och sånt, ja. Och så vill de inte bo i tält. Ja. Då tar de med sig den här. Ja. Jag kan säga så här, det har bott en person eller två personer i denna nu i natt. Han sa ju först så här, jag kan säga som så här, det har bott en här eller det har bott två här, sa han. Han sa ju fel. Ja, vi ställer ut dem, vi är säkra på. Ja. Eller säkra på det vi tror. Johanna, vi surfar in i bilen. Sen så tror jag med Luvan och Icon-kretsen. Ni kan ställa er vid Köla i med. Köla med. Köla med. Ja, Köla i med, ja. André. Ja. Andrea. Fiaten här. Vad sa du? Men vänta nu, vad fan? Fattas det inte? Ska det bo tre? Nej, det här går inte ihop. De här bor ju... Det skulle vara två i fyra och en ensam. Nej, två i tre. Så det här blir... Nej, två i fyra. Två i fyra och en som är ensam, var det. Mm. Men vem fan bor där inne med Johanna då? Och då bor ju de två ihop. André och Johanna. Vet du vad? Ja, ja. Ja. André och ja. Johanna och sen så ni två längst bort till höger. Ställer vi den en gång. Ja, André, du kan ställa dig vid Johanna där. Ja, precis. Och så de två där. Precis. Och så med kepsen, vad heter du nu igen? Förlåt. Ja, du kan ställa dig vid Saben. Och sen så har vi de två polarna där, de kan gå bort längst till ja. Den borta där. Fan vad sjukt det är om det här är rätt. Ja. Men fast, får vi fråga, hur gamla är ni? Jag är 19. 19, 20. Hur fan har du råd med en sån bil om du är 19 och 20 år? De kanske har tagit i päronet. Fan, är det kanske André och Hanna, ska de vara där och de vara där då? Nej, jag får mer känsla på att den är heltid. Ja, men det får jag också. Än den. Den känns mer som semesterbil. Mm. Ja, men jag får också det. Men jag tänker bara... Ja, fan, du har ju inte massa jävla broccoli och skit i nej, hela kylen. Den var ju fullproppad med grejer. Och surfingbrädorna på... Och spottar och... Ja, nej. Och det var ju klisterlappar med Life Sweden någonting. Här bor vi året om. Men kollar ni kylen på dammbilen då? Ska vi göra det? Vi kollar lite snabbt. Nej. Ja, det var inte bra va? Nej, det är också året runt boende. Ja, men det kan vara två som gör det. Här, det här är ett året runt boende. Kan inte ni komma hit lite? Åker ni runt mycket i eran husbil eller husvagn? Ja, lagom. På semester liksom, inte... Ja, på semester. Ja. Ja, bor ni i den... Bor ni i den just nu? Ja. De bor året runt här i Johanna och... Nej, ni bor inte året runt i eran husbil. Jo. Husvagn. Inte året runt. Nej, jo, det gör de säkert. Nej, det gör de inte. Säger de. De bor här i, jag är helt säker. Fan, Kalle, känns det här som en bil man kör runt med när man är 20 då? Var får de pengarna ifrån?
Fårpläd, det är ju bara det är ju svindyrt. Fårpläd. Här är om vi ska byta på de två i så fall. Åh, jag får panik på sån här. Ja, titta här. Här har de druckit blåbärssoppa. Nej. Titta. Där, titta han. Hur fan ska man rå med den här? Ha? Det är ju en miljon. Äter du kött? Ja, jag äter kött. Äter du kött? Äter ni kött? Båda två? Ja, då byter vi plats på dem. Ja. Då kan ni ställa er här. Ja. Då kan ni ställa er där. Det här gick ju av! Äter ni kött? Ja då. Nej, vänta, kolla. Vi kollar pizzan en gång. Får vi kolla pizzan? Det är sånt djupt detektivarbete där alltså. Ja. Skinka på. Är inte det kaviar? Kalle. Det här? Ja. Det äter man inte om man... Vad var det på pizzan då? Jag vet inte, jag är så känslig för kylskåpslukt, jag kan inte öppna den. Uh-huh. Vita, var det inte där vita veganprodukter? Jo. Ja, det är klart. 100% säker här. Köla, ja. Ja. 100%, 100%. Ja, vi får ju säga det. Ja, men jag är 100. Ja, så är det. Har ni känt den poolen som ni bor med länge? Eller i husbilen? Ja. Vad använder ni era hus, bil eller husvagn till? Kampa. Kampa? Kampa. Bor i dem. Ja, men du bor inte året om? Nej. Eller? Nej. Hur ofta bor ni i en husbil eller husvagn? Två gånger om året. Mm. De här är polare. Det är deras husvagn. Vart kommer du ifrån? Mjölby. Vart kommer du ifrån? Kungälv. Är det en öl där? Ja, det är en bärs här. Och här är Wonderbound. Nej, vet du vad? Han med kepsen är fan här. Han ska vara här. Ja, oh, men vänta, jag går och frågar honom. Vänta, vi står ju på något, säger vi, Kalle. Mjölby. Du kan ställa dig där. Och så har kepsen här, ja. Kepsen här. Och där har du en sån reflexjacka, ser du det? En crosshjälm, rosa. Och där är såna träskor. Vart ser du en rosa crosshjälm? Ja, där. Du måste fixa din golfvagn. Men det här kan ju vara farsans också. Nej. Man stoppar inte in en bärs på sådär i farsans. Nu är man jättestereotypisk. Men du ser lite, han ser för städad ut. Vad sovit Saaben? Ja, det här är dricka bärs i bilen, grabbar. Och det där är... Ja, men jag sover i min Saab och... Jag tycker det här känns rätt. Så vi börjar med frågan om de är polare. Ja, det kan vi göra. Är ni polare? Oh. Ja och nej. Jag känner inte till det. Det gör de är polare. Ja. Och det här är... Ni kom hit tillsammans med den här husbilen. Ja. Ja. Alltså, den var ju simpel. Mm. Den var ju simpel. Ja. Jävlar vad låg bilen har. Ja. Vad fan har hänt? Vad betyder köla, köla i mig? Köla i mig. Vad betyder det då? Sota i mig. Vad sa du? Sota i mig. Sota i mig? Ja, ja, att man gasar och så kommer svart rök i mig. Det låter ju rätt rimligt nu när du berättar det. Det här är också lite... Alltså, ja, det här är ju... Men vi tror på detta nu. Ja. Ska vi ställa frågan först, är ni... Med kompisar eller är ni ett par? Eller ingenting utav det kanske? Ska vi svara nu? Ja. Ni får svara. Ja. Inget av det. Mm. Vänta nu. Ni är inte ensammans? Nej. Då ja. Vart du krångligare. Vad fan. Jag tror att hon ska stå kvar här. Ska vi bara låsa där borta då? Ja, men vi kör här. Är ni här tillsammans? Ja. Är ni ett par? Ja. Bor ni i den här bilen? Ja. Ja! Bra jobbat! Ja, bra men det jobbat, är bra. Gammal! Fan vad gött! Ja. Den är ju fin ju. Jag är typ hund... Hon... Det här... Du är rätt här. Nej. Alltså, kan du peka på en kille som har gjort det här med kuddarna här? Nej, det är sant. Det är sant. Vi skulle kunna byta på dem två. Ja, det är fan du sa sant. Jag, det. Ja. Det är sant, vi byter på er två. Så. Ja! Men de cyklar ju har sig. Nej, det fanns inga cyklar. Och du åker hit med din Saab. Nej, vänta. Jag tycker ändå hon kollade lite på honom och så kom hon på så här. Fan, det där kanske jag inte ska göra. Och så kollade hon alltså på. Då? Ja, men hur lite så här. Vem kollade hon på? Med sin partner. Hon var puss. Och sen så kom hon på. Nej, just det. Ja, men då kör vi på det. Ja. Är ni ett par? Och bor ni i den här husbilen?
Ja. Ja! Snyggt! Ja, det är bra. Men vänta, nu måste vi gå igenom det här först och främst. Har vi inte fel än så länge? Har, har ni byggt den här? Ja. Själva? Ja. Men vad är det som händer? Hur mycket har ni lagt ner på det här? Tid eller? Ja. Byggda i 3 månader. Och då får jag se om jag har rätt nu. Vem har lagt kuddarna där? Det kan vara jag. Hur gör ni med toalett och dusch? Alltså finns det ju typ längs stranden i Varberg då, som vi bor i. Jag sa Varberg! Ja, jag vet. Surfing, han känns som en Varbergsurfare sa jag. En Varbergsurfare? Vi kör så. Det här är rätt. Ja. Är ni 2 polare? Ja. Och ni är här med den här huset i vagnen? Oj! Ja, det är så jävla imponerande så det finns inte. Det här är sjukt ju. Det här är helt sjukt. Det är din bil eller husbil och du är din. Det är min som är. Alltså jävlar. Det här är det sjukaste jag har varit med om. Alltså det var ju det bästa vi någonsin har gjort. Ja, men, ni hade ett fel, hur fan lyckas ni? Ja men det här var helt sjukt alltså, det är den sjukaste omgången vi har gjort alltså. Det var inte långt ifrån att han vallade, nej. Gissa lyxvilla. Om ni vill titta på 2 tidigare avsnitt, då kan ni klicka här nere. Och så klickar ni på prenumerera. Ja, för vi har sett att många av er som tittar, enligt statistiken så följer inte ni oss. Ni subscriber inte på kanalen, det måste ni göra. 40% tror jag det är, eller 50% till och med. Så gå in och kika och sen går ni ut, så klicka på prenumerera. Så kan ni inte hålla på, inte hålla på och smyga. Nej. Kan vi nå 1 miljard prenumeranter innan nästa vecka så det blir bra. Ja, lyssna på podden Mellan himmel och jord. Gör det. Syns nästa vecka. Hej. Puss på dig.